Jag heter Maja Hagström och jag är projektledare för SOS för unga. På vårt seminarium så kommer vi berätta om hur vi i Sollentuna har arbetat med att utveckla socialtjänstens information till barn och unga i samarbete med skolan men också med delaktighet från barn och unga. Shani heter jag och jag är medprojektledare. Hej, Ebba Bäckman heter jag och jag är också medprojektledare med det här projektet. Mitt namn är Caroline Chalé och jag är medprojektledare. Vår roll i projektet är att vara som en kommunikationskanal mellan ungdomar och vuxna och göra socialtjänsten i Sollentuna mer lättillgängliga för barn och unga, kan man säga. Så i det här projektet är vi 4 ungdomar som representerar liksom våra tankar och vad vi tycker och är viktigt att ta upp. Socialtjänsten i Sollentuna har tagit fram en hemsida för barn och unga så att de vet var de kan söka hjälp och vilken hjälp som finns att få hos oss. Och vi har även tagit fram en lärarhandledning som är anpassad efter läroplanen för att lärare i Sollentuna ska kunna undervisa om socialtjänsten i skolan. Jag heter Ylva Weitz och jag är följeforskare i projektet. Vi följer projektet med lärarhandledningen och i pilotprojektet där det har provats i en skola där visade resultaten att de barn som fick undervisning med den här lärarhandledningen de visste mycket mer om socialtjänsten, hade mycket större kunskap än de barn som inte har fått den här undervisningen. Men en viktig lärdom är också att även lärarna fick en större kunskap om socialtjänsten och både lärare och elever kände sig mer trygga i att hantera situationer där de mötte barns utsatthet. Anna-Lena Blomqvist heter jag, jobbar som kommunikatör i det här projektet. Då på Sollentuna kommuns hemsida så kan man då klicka sig fram på en flik som heter SOS för unga. Där hittar man ju även filmer för att få mer information om hur det kan vara till exempel att inte bo hemma och så vidare. Så att allting finns samlat under SOS för unga på Sollentuna kommuns hemsida.